Gata med krispiga nachos och het salsa. Taste is king. Byt till arbetsbyxor från Snickers Workwear och få maximal funktion, grym komfort och enastående skydd varje dag på jobbet. Snickers Workwear. Fighting for better workwear. Den extrema tomtenmästaren hotar att det bara några månader tystnar på grund av det. Smsa akut hunger till 72 900, så skänker du 100 kronor till Röda Korsets förebyggande arbete mot hunger i Västafrika. Nu i helgen är det momsfritt på alla vitvaror och hushållsapparater på Mediamarkt. Nej, vi kan inte säga momsfritt. Vi får säga att vi drar av 20% på pris istället. Men om vi har sådana citationstecken då när vi säger momsfritt? Ja, du kan ju ta citationstecken i radio. Det låter inte. Ja, jättebra. Men vi kan fortfarande inte säga det. Du får säga så här istället. I helgen drar vi av 20% på priset på alla vitvaror och hushållsapparater, även beställningsvaror. Välkommen till Mediamarkt. Nej, sa jag. Hey du, check out this sweet rockers. Are those fake boobs? Sure. What the hell are you thinking? Do you want to touch them? No way, Daddy. Are you crazy? That's major surgery. It's reversible. Nonetheless, you owe me $1,000. Cash. Are you freaking kidding me? It was just a stupid bet. To us, there are no stupid bets. BetSafe.com. Välkommen till Bosch Car Service eller servasmart.se.